Införandet av den här marknadslogiken och marknadsskolan så har den kommunala skolan också fått det allt sämre och fått det svårare att bedriva verksamhet. Och när det kommer till just skillnaden mellan kommunen och de fristående aktörerna så är det väldigt tydligt. Kommunen har ansvar för alla barn, medan marknadsskolan och marknadsskolorna kan välja och vraka bland barnen. Och där ser vi hur det också väljs, vilket också är en av anledningarna till varför segregationen ökar. För att Man vill ju först och främst ha elever som det går att göra så mycket pengar som möjligt på. Då är det elever som främst kommer från studievana hem och miljöer. Det är elever som har föräldrar som har akademisk bakgrund. Och det här är systemfelet som även skadar den kommunala skolan. Och det är därför som vi i Vänsterpartiet anser att ett system som inte fungerar år efter år, i 30 års tid, den måste förändras. Det krävs ett systemskifte. Och där är inte Centerpartiet än. Och samtidigt som man inte vill förändra det här systemet, då är Centerpartiet med i 199 kommuner där en stor majoritet, över 90 procent av de kommunerna, skär ner på skolan. Och då är Centerpartiet skyldiga svaret till personalen, till eleverna. Varför vill man Dels inte förändra ett system som icke fungerande med marknadslösningar och marknadslogik. Men varför vill man också skära ner på den kommunala skolans resurser? I Stockholm är till och med Centerpartiet med och vill sälja ut kommunala skolbyggnader till privata aktörer, till privata skolföretag. Är det här rimligt? Jag menar att så inte är fallet. När kommunala skolor har problem så ska det åtgärdas, men de är demokratiskt styrda. Det är skillnaden mellan den kommunala skolan och de fristående marknadsskolorna. Tack så mycket, herr talman. Tack.